är nog folk på den här stora dagen. Nu har precis kört på Nocturne. Du har ju ett fräsch publik, va? Hur många var det? Jag räknade precis till 49 950 000 faktiskt. Ja, men det kom upp till på slutet. Så det blev 50 252, tror jag. Ja, det kändes riktigt kul faktiskt. Det här är ju början på någonting. Madonna fick jag höra hade 55 000. YouTube har ju runt 70 000, men å andra sidan så... Jag kan känna deras folkserier, men YouTube, de är 70 000, jag kan känna det. Ja, men de har ju funnits ganska länge liksom, de är lite mer etablerade. Alltså, vi fick ju höra precis att Robert Gustafssons plagiat, The Ronans, hade lurat bort 20 000 från publiken som var på väg hit. Värdelöst faktiskt, riktigt värdelöst. Och vi vill hälsa dig, Robert Gustafsson, att bra att ta ett vinnande koncept. Pepsi hoppar på Coca-Cola, Arla hoppar på Norrlands Merier, och Robert Gustafsson hoppar på The Rolands. Men försökte, vi har ju självklart copyskyddat det, så att vi kör med S1 och därför tog han Z1 då. Så, våra fans, lyssna där ute. Ungdomar, Rolands med S, inte med Z. Rök inte förresten, vi hatar rökare. Don't do drugs. Don't do drugs.